Ett litet kort kapitel eller avsnitt som heter definitionsmängd och värdemängd. Det är så att definitionsmängd och värdemängd, det är vad x och y kan vara för olika tal eller värden. Så definitionsmängd, det är vilka tal eller värden som x kan vara emellan. Och värdemängd, vilka tal som y kan vara emellan. Så vi tar ett exempel och räknar på det helt enkelt. Vi ska ange definitionsmängd och värdemängd för de här tre linjerna. A eller linjerna.